I Sverige är alla partier socialistiska vänsterpartier. De är mer eller mindre vänster sinsemellan, men ingen vill egentligen ändra det politiska systemet. Kanske möjligtvis justera det lite. Moderaterna vill ha lägre skatter, Vänsterpartiet lite högre. Moderaterna vill avlasta staten några tjänster som Vänsterpartiet vill att staten ska sköta. Men ingen vill ha en systematisk förändring. Miljöpartiet och Sverigedemokraterna är varandras motsatser när det gäller migrationspolitiken, men är i övrigt båda väldigt lika Socialdemokraterna. Svensk politik har även en annan dimension, från totalitarism till liberalism. Inte heller här är spännvidden speciellt stor. Det finns lite nyansskillnader i hur mycket inflytande Gud ska ha i grundskolan och hur acceptabelt det är att kritisera makten innan man får sin arbetsgivare kontaktad för exkommunicering. Eftersom Sverige är en konsensuskultur så krävs det små avvikelser innan epiteten rasist och misogyn plockas fram, vilket gör begreppen ganska urvattnade. Och eftersom landet faktiskt huserar rasister kan det vara bra att vi har ett ord för det. Ett ganska färskt exempel är Svenska institutets register över porrbottar, nynazister och näthatare som Jonas Gardell, Richard Dawkins, John Howdy och Bill Gates. Den listan är väldigt lik en lista där det har smugit sig in personer som helt enkelt inte passar in i konsensuskulturen. Vi ska tänka att vi har yttrandefrihet som vi ska välja att inte använda. För om vi gör det kommer påföljderna som ett brev på posten. Om sakfrågorna fick diskuteras fritt är jag övertygad om att den goda sidan skulle vinna. Men idag är det Sverigedemokraterna som är landets näst största parti.